Pernilla om sin nya partner. Varför har vi inte gjort det här innan? Trots bröllopsplanering med Christian Bauer introduceras nu en ny partner för Pernilla Wahlgren. Det tycks alltid hända något nytt och spännande med artisten och influensören Pernilla Wahlgren. Punkt. Pernilla var den eviga singeln som till och med hade ett shownummer om att hon behövde en man. I Wahlgrens värld kunde vi höra henne berätta att hon inte kunde se sig själv dejta någon, till dottern Biancas stora förtvivlan som menade att hennes mamma behövde manligt sällskap. Sen kom det plötsligt ett uttalande från Bianca i podcasten Ursäkta. Hon dejtar ju nu. Jag kommer inte säga något mer, men hon dejtade. Och jag är så glad för hennes skull. Han är så snygg, men jag vågar inte säga mer. Jag vill att han ska få vara hennes och de är inte ihop än, de bara dejtar, sa Bianca då. Nu vet vi alla vem det var. Den kärleksfulla säljchefen och modellen Christian Bauer blev den lyckliga mannen att få Wahlgrens hand på fall. I vintras gick han även ned på knä med en annans ring och friade till Pernilla som sa ja. Idag bor paret tillsammans i Pernillas egen designade lyxvilla på Lidingö. Mitt bland renoveringsfix och vardagsliv med shower och kameror planerar de nu sitt framtida bröllop. Pernilla Wahlgrens nya partner. Som den kända profil och influencer hon är får Pernilla Wahlgren många erbjudanden om samarbeten. Nu har hon skaffat sig en ny samarbetspartner, Ellos. Ellos har skapat ett nytt koncept som de kallar Portraits of Women som syftar till att föra strålkastarljuset till kvinnan mitt i livet. Pernilla ska medverka i samtal och intervjuer om ämnen som kretsar kring stil, liv och karriär. Samarbetet med Ellos känns som en självklarhet för mig. Nästan så att jag undrar varför vi inte har gjort det här innan. Vi har skapat en fantastisk kampanj som jag är stolt över att vara med i, och jag är så spänd inför att visa er allt det andra som kommer under året. Vi hade några riktigt roliga produktionsdagar med kluriga intervjuer och fina plåtningar, säger Pernilla Wahlgren i ett pressmeddelande. Samarbetet lanserades i mitten av oktober med fokus på Pernillas liv och säsongens festmode. Det kommer följas av kontinuerliga nedslag under 2023 och 2024.